Jag heter Frida Hansson och jag är 24 år gammal och kommer från Göteborg. Jag är här idag för att jag har en hemlig beundrare och det känns pirrigt. Jag är ju lite nervös. Jag har en misstänkt. Det är en kille som jag har chattat med lite, men jag tror inte han skulle kunna göra något sånt här. Men man vet ju aldrig. Folk kan förvåna en, om man säger så. Jag skulle inte våga göra så här. Så att jag är ju imponerad av den här personen då, att han vågar. Jag heter Bella och jag är 22 gammal. Jag är här idag för att jag ska bjuda ut Frida, min bästa kompis. Vår relation är inte som andra kompisrelationer. Det är ju något mer, det är något djupare. Det finns ingen person som jag har så roligt med som jag har med henne. Och det finns ingen person som jag kan räkna med så mycket som henne. Och det har inte jag känt innan till någon. Så för mig är detta verkligen, verkligen en fin relation som jag vill egentligen bygga vidare på. Hej! Hej! Hur mår du? Det är bra. Men du är nervös? Jättenervös. Usch. Jag förstår, vad är som läskigast? Det är väl hur hon ska reagera, tror jag. Ja, för vem är det du tar hit idag? Det är min bästa tjejkompis. Det är din så hon bästa har ingen aning. Kompis också. Men du är kär i henne? Ja. Och hur länge har du vetat det? Nej, men kanske ett halvår ish. Och hur länge har ni känt fram? 4,5. Tror hon blir chockad att det är du? Ja, men det tror jag. Alltså, hon har pratat med en kille bara som det skulle kunna vara. Ja, hon har ju såklart berättat för dig. Så det var jättejobbigt. Jag bara, ja, den kan det vara. Och hon tror bara att det är killar. Ja. Men hon gillar också tjejer, eller? Nej, ingen av oss har varit med tjej innan, så att det är lite... Men är det här den första tjejen du är kär i? Ja, ja. Men gud, det är jättefint. Ja. Vad är det som är så bra med Frida? Vad inte bra att säga, det är allt. Jag har ju aldrig haft tanken på att träffa tjejer förut. Och kanske inte kommer ha det sen heller. Men det här känns naturligt, för vi är så himla nära. Men vad, för nu tänker jag så här, om det här är din bästa kompis, då tar ju du en väldigt stor risk. Mm. Är inte det jätteläskigt? Jo. Det är jobbigt, men... Om hon säger nej och blir så här, men gud, vi kan inte vara kompisar nu. Då har jag gjort mitt livs största misstag, tror jag. Då ångrar jag ju detta jättemycket. Vi får hoppas att det absolut inte blir så. Att känna så här för sin bästa kompis är ju superhärligt. Men samtidigt också jättejobbigt. För det är så mycket som står på spel. Du får stå och samla dig. Och när du känner att du är redo, då vänder du om, tar en liten promenad och så sitter hon där. Mm. Okej, okay, lycka till. Tack. Det värsta som kan hända är ju att vår relation förstörs. Och det hade ju varit det värsta i mitt liv. Jag är väldigt nyfiken. Jag är svettas, jag är nervös. Jag vill bara veta för det överstökat. Jag är rädd. Jag är lite rädd. Ja? Det är jag som är den hemliga beundraren. Anar du något? Eller du har varit lite konstig senaste. Min bästa vän. Så. Gud, vad sysslar hon med? Så känner jag. Tack. Men ja. Det är jättejobbigt alltså. Jag har ingen aning hur jag ska reagera alltså. Nej. Ja, alltså jag har tänkt på det här ett tag faktiskt. Gud, det känns lite sjukt. Alltså. Jag grinner ju att jag är ju... Alltså, att varken du eller jag har gillat någon tjej så innan. Så har ju man ju typ tänkt att det kanske inte... Att det stannar så. Mm. Men samtidigt så... Varför ska man inte... Varför ska man ha andra när man kan ha dig? Typ så. Ja. Nu är jag en tjej liksom, men alltså... Jag tror man klickar som att det är som personlighet mer än ett kön. Men vad känns det? Hur känns det då? Det är så svårt på rätt hur man känner lite eller så, men ja, som jag tänkte på, alltså det är klart att du kan inte du söker en chock. Mm. Och det kan väl du får kanske smälta saker alltså innan du ens. Ja. Gud. Jag tror inte det skulle vara du.
sämsta längre. Det är väldigt overkligt att sitta med just Bella när jag hade tänkt med någon helt annan. Vi båda har ju dejtat killar och det har varit en självklarhet att vi är vänner. Nej, jag blev väldigt känslosam. Det kändes som jag skulle börja gråta för att alla känslor bara... Allt kom bara på en samma gång. Alltså det sista jag vill ju att vår relation ska ändras. Så det har ju varit det som har varit det jobbiga. Mm. Jag vill ha det som du har det liksom. Ja, sen att man kanske är exklusiv då eller så. Mm. Man. Det är ju ganska nytt. Det är liksom inget som vi pratat om. Nej, exakt. Så. Om det inte blir något och vår relation påverkas negativt så kommer det ta lång tid för mig att faktiskt komma över det. Att jag valde att göra så här. Finns ingen människa som får mig att känna som... Alltså, må så bra som du får mig. Så det är därför jag tog hit dig idag. Mm. Har du varit inne på spåret innan? Alltså, jag blir väldigt glad när jag tänker på dig, liksom. Men... Ja. Bella är min bästa kompis. Jag skulle dö utan henne, typ. Vi båda har ju dejtat killar och vi har aldrig sagt vad vi känner. Så det har varit en självklarhet att vi är vänner. När kände du att du tänkte att vi inte bara var vänner, liksom, att vi var något mer? Alltså det har ju ändå en tag, liksom, typ efter sommaren. Och då, alltså när man har försökt putta bort känslan kanske jag tänkte att men det är bara för att komma. Alltså, det är bara för att vi är så nära. Ja. Men det är skitsvårt att säga känslorna. Mm, jag förstår. Men jag älskar verkligen efter det där på riktigt. Och det finns ingen människa som får mig så glad som du. Eller får mig på må så bra. Så jag undrar lite om du känner samma. Eller om du känner... Ja. Alltså jag har ju också tänkt liksom... Men det har varit svårt att... Alltså... Ta steget och prata om det som vi är vänner. Så, men du är ju min soulmate. Liksom. Jag har ändå känt att... Den du... vart någonting mer än vänskap, liksom. Wow. Alltså, jag älskar ju dig, liksom. Ja, och jag älskar dig. Det är så svårt att vara känslor. Ja, ja. Men jag älskar dig också. Det vet du, för det säger jag... Du säger mer än mig, jag måste säga. ...en gång om dagen, liksom. Mm. Innan jag ska träffa dig så... gör min mage, liksom. Det bara, jag blir jätteglad. Så... Ja. Har du tänkt på hur vi ska ta det vidare? Ja, alltså... Att fortsätta som vi gör nu. Mm. Fast att man då... blir typ exklusiv, eller vad man ska kalla det. Att vi inte träffar andra. Nej. Och testa det, alltså, och ser hur det känns, typ. Ja, men precis. Nej, men jag har också tänkt på Bella... att vi kanske är mer än vänner. Det är skönt att det är ute nu. Jag har aldrig känt så här, alltså, liksom. Jag tror det kan bli något mer nu när vi öppnar med det och verkligen satsar båda två. Och vi vet vad vi har varandra på riktigt, liksom. Det här är, ja, det är bästa som kunde hända, tror jag, faktiskt. På en skala med 1-100 är jag nu 120% glad. Take my hand. Jag vet inte hur folk kommer reagera på det här, men alltså, jag tror inte någon kommer bli chockad. För att folk ser oss ju redan som typ ett par. Det är liksom Bella och Frida. Vi är ett paket. Man får, om man får mig så får man Bella på köpet, liksom. Jag är väldigt lycklig. Nu är det vi. Helt enkelt. We can talk about whatever is on your mind.